Ja, då står jag här med Carl Persson efter en hemmavinst mot HV71. Det blev 2-1. Först och främst, kör den klassiska frågan. Hur känns det? Otroligt skönt att kunna stänga ner en match än en gång. Bra defensiv. Ogge får knappt några skott på sig i slutet. Vi spelar väldigt hårt och rejält och vi ger dem ingen tid. Och speciellt skönt att äntligen få vinna tre raka också. Ja, just det här med de tre raka, det betyder att ni faktiskt bara har ett poäng upp här till säker plats i tabellen. Det måste ju vara liksom skönt för hela laget. Ja, absolut. Vi har ju gått in med ett mindset att vi har slutspelsmatcher hela tiden här nu. Och ta match för match. Senaste 2-3 veckorna så tycker jag att vi har spelat bra. Har inte fått med oss resultatet innan som vi hade velat. Men nu så har vi ett, som sagt, som jag var inne på innan, ett helt annat mindset. Och vi spelar mycket säkrare och rejälare. Men om vi tar oss igenom matchen här. Första perioden, den var väl rätt helt okej, va? Ja, vi kommer ut ändå helt okej som vi vill. Hårt och bra fart. Skapar en hel del farliga lägen och vi får in ettan, vilket är viktigt. Sen andra pären är väl lite fram och tillbaka. Kanske den perioden som är den sämsta idag, men vi förlorar inte den heller, utan den blir 1-1 och sen tror jag det var. Och sen så gör vi en gedigen och stark tredje period och har som sagt bra defensiv och vi stänger ner den bra idag. Som jag har förstått det rätt så går ni in i tredje perioden för att stänga ner matchen helt. Har ni det självförtroende för svaret verkligen bara med ett måls ledning? Nej, inte stänga ner, men vi var kort med folk. Det var några som utgick och det blev lite manfall där. Så det var inte riktigt samma ork för att gå. Vi satsade såklart för att gå för trean. Det gör vi alltid, att gå för mål. Men i det läget vi var så med manfallen så fick vi ändå kriga på och täppa igen bakåt. Och vill inte chansa någonting heller. Du har faktiskt fått rätt mycket utdelning här de sista matcherna efter att du kom tillbaka från din skada. En assist idag, så det måste vara skönt för dig själv. Jo, det är absolut. Det är alltid viktigt när det kommer lite resultat för egen del också. Speciellt när laget också vinner. Ja, men det känns som det funkar bättre och bättre med Olofsson och Järvenen. Vi börjar hitta mer och mer kemi och känner oss mer trygga med varandra. Och det hjälper mycket att få med sig resultat om man har kemin. Om vi nu blickar framåt här så är det ju Skånederby på torsdag. Rögle, förra gången förlorade ni 0-2 hemma. Hur ska ni göra för att vinna? Ja, men spelar som vi har gjort nu senaste 2 veckorna i alla fall. Fortsätta, nu har vi byggt upp... Har vi börjat bygga upp någonting här nu med tre raka och vi har liksom ett bättre självförtroende och vi är sugna på revansch. Det är Rögle, derby, det vill man alltid vinna mer än allt annat. Och ja, fortsätta spela som vi har gjort, även våga gå för att göra målen lite mer än vad det var idag. Men ja. Det är väl det jag har att säga. Tack så jättemycket. Tack själv.